I'm hard. Kan det så kvärt är vi alltså bättre på att joke inside joke. Ja, Fríði. It's you ever den svarta med. Vad helvete. Du är svart. Not cool, bro. Not cool. Han är den svarta armoren. Ja, jag vill största. Den bästa. Men kan kort jag? Official, nej, fuck det. Best available. Yeah. Det är not cool, bro. Not cool, bro. Not cool Black at bro? all, bro. No, bro. Not cool, bro. No, eftersom Rochelle är så punny så färdigt att... Ät den. Vi förenklar det. Ja, vi färra. Yes, just det. Ja, så blir det kanske lika tjockar som Fríði. Till att han är coach och du tänker på right? Yeah. You skriver bara. Oh hell no! Oh hell no, you took all that. You take that back. Ah, shut up, man! Rambo. Let me ask you a question. Oh ja, Símun är Black. Oh god, sir. Reloading. Ow! Reloading. Hey, Levi. Oh, cat shit, Kan jag kväll? Cat shit, Reloading. Så. Är det Det stå? ut som att det sputcher är to die for. Nej, vänta. Let him be. It's raining, man. It's raining, man. Det är så soppig hoppa ner i reisne. Oh shit. Cash du. Hur kostar långt? Hej. Vad så tar du det? Ja, det var Esbern. The black guy always dies first. Two eyes and black? Dogish you can't. Well, no shit, Fríði, du tar ner, right? Han leip nu. Full swing. Shit, son. Hat as jockeys, son. Pipe bomb. Adrenaline shot here. Guns here. Vuka. The FIP unit. Grabbing pew. Vi är det? Wow, jag glömde allt om att där. Vi kände fram med kranen här! That better have been an accident. Símun! Så allt där vi mätte på joke och shit, det är bara en neck. Pin på the puns. Therefore, it's too hard to come up with meta jokes. Min soul Pokémon. So Pokémon. För Harry, alla tar. Och jag string shots. Okay. Jag hade kört. Då är han inte. Jag skulle få skottet i. Det ser ut som en sån Reloading. iPhone-fabrik i Kina, nokso. Side. Kan är det dit? Och på ett realism, inte? Ja, jag vet inte vad det är då. Han dör. Kan är det? Vi skapade någon. Sitt i skapet. Jag var faktiskt i skapet att säga det. Kan är en jockey?
We live it. Hey, it's still so hard att du håller och figurerar där. Det är nästan sådär väl akkurat att säga. Hon och älter. Herre. Oj. Tror jag tog vänta på. Jag vet. No! You know it all too well. Vi gör det där! Men kan jag få er ta nio? Fuck that! Få er ta nio! Verdict love för sputje. Verdict love. Jag kastar den i elden. Símun, vad fuck drar in då? Det är smutsigt. Det finns det där. Det är så stor svart i näven. Det kanske är motorforse. Cash då! We can't afford to lose you. Yeah, Say I'm hard. Catch up. Yeah. Jag ska se inte det som high eller kan inte. Nej, jag fick väl välja det själv. Du har av docken Du är så på det. Jag har på mig lätt med. Så sagt mig för det förra fram. Okej. Vi kan vara inne vid när. Försöka laga. Grabbing a jar. Jar. Reloading. Oh, go pistol. Guess joke, not jockey. Joker, du ser allt Joker. Joke. Ja. Åh helvete. Vi är så jokey ikväll. Ja, vi har starkt jokes. Metapod. Nej. Vad ska jag få göra? Tar vi för en under? Metapod. Så kommer sign of Metapod upp i skärmen. Nej, det vill näga en pipe och du ner en Spoiler. Naktigt. Grabbing a jar of puke. Men jag får kasta där ut. Uh-oh, I hit one of those. fat. What did you call it? Dead. I ain't never seen anybody die before. And then there were three. Name's Nick. Hey, what's your name? Hey, name's Rochelle. You? My name's Alice. I'm hard. Did we lose? The coach. Ellis Anyone else fat. feel like crap Yeah. right now? Okej, Helt så. är det klart eller? Är det klart eller? Jag tänker att träna nu. I'm so ready for this shit. Man kan få ett helt. Vi quit ta inte så shit. All right. Let's get this going. Tricks. Get it, yeah. Men jag kan inte se mig där framme! Jag känner något... Jag ska bara bollen sätter jag nu. Okej. Jag finns skräckmar. Jag finns skräckmar. Hey, I ain't leaving you, but you better get up. First aid kit. Nästa. Is that a bottle of Säg det. Vi har ju inte mer axpons här nu. Kan vi snäll? Men kommer du Bellsprout kanna? I'll hold on Det är to inte your pills. Bellsprout. Jo? Det är Rochelle Sprout. Wow! Saving bullets for the zombie. Ja, det är väl. Det är så irriterande, man känner att sin team kommer ut. Så, yeah. Kommer ut. Titta där. Det är hard, det är bara ett stringshot och shit, yeah. Wow, what? Wow! Va? Touch the sate! Hard right. Stay in the day. Oops. Cassius attack for attack in hashtag here. We're good. We're good. That's what I need for come. Fuck that, we're not good. We're not good at all.
Ja, det kostar då ju Fríði leipan ut av. All leip, sleep of fate locksbräcka. Vad halt? Ge mig det, ska du blacka? Jag hoppar ner, Darfis. Sputje luktar så väl. First aid. Och här first aid. Kan du Fríði? First aid kit. Att mojt, gå hem till mojt. Skulle inte ha vet det. Fríði. Nej, effekta. God damn, that was close. Oh yeah, I'm hard. Yeah. Killed most infected. Fuck I don't got. Okay. Any reason if you require assistance, please ask anyone. Help. Innocent. Jag får nämligen så dodja man. Hej, det är minst till landlysmaskerna. Annars kommer det bli zombies. Jag visste sånt här. Landlysmaskerna till. Hey, I'm reloading. Så jag vet. Ja. Oh yeah. Jag står det. Jag får in ett skap. Ja. Jag känner hönde. Reloading. Damn, du bara får ökla kroppen här väg. Jag ser den i tunna. Det är långt mist hälften av löven samman. Vad är det? Jag får ut att köta så tunna i. Så det zombies in dreist, ne? Och en mäckbar robot där. What? Shoot many robots. Så Hunter. Jumper. Nej, det spär bara skål att det är få mäckbar zombies. Det går väl att vinna. Okay. You convinced me. Attack! Jag hör det! Kan är Símun? Ju hackmen att här kommer han igen efter. Ja, onki black är så framme, ja. Det är faktiskt akkurat där med. Jag ser det där! Var du här? Helvetes. Här ska zombien komma från. Ja. Don't worry, Símun. I got you. Ah, shit! No. Men adaptiler till level. Så att det är tack. Du är inte put inside jokes right now. Inside jokes? Oh, här tank. Thank you guys. I love you. Gå inte in i spawn. Så just när chappar han. Att han vill renn till den kött i muskel. Kom. Det är like kyrkor. Oh, what? Ja, det har gått skådkjolt över sin till buggy. Spärger något bättre. Shut up, Tinche. Gå så helvete höjda i han. Kör vad så kör. Run, fat man! Flick och du Fríði. Svart människa flick va? Jag kan inte göra så syna. Nej, vad ska så man kan inte skicka ljus syna. Símun, han kan inte skicka ljus syna. Han är black. Var pilsar uppe? Símun. Jo, vi ska inte sålda för dig och säga att du sålbrett. Det ska vara kvitter. Men svart människa inte bli så bränt. Fríði skär gibberish. I'm not gonna find pills. Nu Hunter, smacka nu. Kom inte och vattmelon. Allt pills. Cool vid vi samma Esbern. I don't think I like your attitude. Whatever. I knew it, coach. I don't think I like your attitude, lady. Apparently yes. Okej, det samma största posten kom. Autoskott, första posten.
Nej, vi går jag så på? Vi går med på sista. Okej. Look out! Boom, checka live. Har en hårt långt. Carefree, yeah. Yo! Den där är du pussy! Jag hörde en hårt. Är hårt? No. Loppar vi till en alliance så. Hunter! Backa. Hunter! Hunter, Simon! Get that zombie offer! Backa. Men det är Fríði! Åh, Fríði är shit. Jo. Åh shit! Går du Hunter för honom? Don't worry, Simon! That's right! We got you! Esbern! Ignore skjuta! Ja, men det nöjs det bara att det nöjs det bara fan Fríði kom sagt in där. som är runt om Att vi flyttar. Ellis farmer. Fattar löv in i spawn. Hey, wait a second. I gotta Han är heal. inte löv in i spawn. Fríði kom sagt att vi flyttar lagt in där. Det var löv in i spawn. That takes me out. Det här är ökmen nu. Det är lommalikt signal. Charger. Reloading. Hey, watch out! What? Don't stop fights. Hey, I'm reloading. Come on. Akta stanna sticks nu. Jag har inte plats med mig i höger. Jag proppar nu. Black man overboard! Black man over. Hey, look out! Got a chainsaw. Chainsaw here, Simon. Ersta stora svarta med det kanske brukar. Du kan bruka visst black woman. Black people just a cool thing. Kom nu. Black independent. Oh shit! Ah! Point, touch ena. White. Jag har en homie. Where's the homie? Wait a minute. Är Simon? Okay. Fucking realistic shit today. Cool nothing. In here. My god, jag måste lägga det. Jag klarar det! Ah! Nej! Detta är strepa mig människor! Shut dig med den! Vad fan är det? Hey, that's not cool. What was that for? What the fuck, son? Jag fattar inte att det är rönt en rymma från häxade. Jag tog mitt chainsaw fram, men det kan jag inte. Oops. Ja, det är faktiskt... Inte vilja. Så lever jag nästan av fyr. Jag vet inte, jag har haft det lite nu. Jag lovar där att det var ett accident i Hunter. Accident. This zombie's burning shit. Burning shit. Oh! Whoa, Esbern, det var det cool. Guess she be tripping ma. Jag tackar Jag vet inte Simon. Grabbing a jar of puke. Taff inte ordentligt Santa. Det är som att det är 2 girls, 1 cup. Vad är det? För ökmade fans, inte googla det. För att leva så fans googla det. För andra ökon, inte googla det. Reloading. Tar vi inte ska det tås om, tar det då förvirrar. De flesta bara bad. Förvirrar solid. Det luktar som mig själv. En boomer this point! Sapp is low där. Jag har Jokkurs. Jag får väck
Jag får göra först. Det är Fríði. Ja. Reloading. Jag slutar i det, när står ju du. Jag dör. I missed it. Jag vet inte hur shit by the order, men det måste nästan alla alltså. Yeah. Fucking teammate there, dude. Två sen jag skulle ha skott. En miss alla. Jag tror Esbern var så big. What? Jag vet inte. Han står bara två vid allt inne. Hur ska du han vara? Samtidigt. Jag tror han får samtidigt så på Esbern. Jag tror han var affected så printar på inte. Samtidigt istället för... Great. Yeah. Zombies and peasants. Skott nossa now on Snash. No! I'm back on the knee. Yeah, beat the woman up. Beat the black woman. Success! Jag håller på att sånt till chola. Helvete, så spit the chair now. Det är sånt till chola på något annat sånt till. Go shit, okay. Helvete, spit the kommer jag kanske att spin igen ja. Vi ser vi nokso på hard. Smoker. Ändå ut jag. I den etron. Ja, men det är inte. Ändå ja. Jag tar ju inte så vad. Hold on, y'all. Ja, det är definitivt. Det är en tjej. That's what I'm talking So about. this is how it's gonna be, huh? Okej, det samla alla hjärts där, kom. Incoming! Throwing a pipe bomb. Börja. Haha, Fríði. Free. Yeah. Get chair dit. Kan det komma efter dig jobba lite? Nej, det kan just inte. Jag kollar att det är men jag vet en Grenade kunde. launcher. Grenade launcher? Pills, men kan inte. Simon, du fan har grenade launcher? Fuck, du fan har grenade launcher. Tack för det där. Tack för det. Brukte det goa nu! Woo! Boom, baby. Hit dodgen nästan. Skrek för Fríði det Reiner så. jaspade. Stora hand, så du vet kan du görs. Då han exploderar. Det vi har exemplar. Vai. Oh shit. Helvete, du är high Fríði. Det är så high. Reloading. Jag har fått det här ner, ja. Vart Marlo? Jag hatar den här. Okej, jag ska lugga på det här. Okay, this seriously hurts. Du känner. Just a barrel till ner. Ah, what? Real smooth. What? Shit. Nej, kvättjör. Levi Sashka Jerry. I swear that never happened. Yeah, I charge it! Jag blev passerad. Jag trodde det blev Oh shit, that was sweet. Ain't no one going there. Healing! Cover me! Så hela kronan då. fight där. You straight? Lite hardcore alltså. My ass fair and square. Hey, I'm reloading. Fríði. Vi är hatches utan nu. Shit. Detta stäcker bara knappt. Ett pills Fríði. The ain't gonna happen. Levi prospekterade mig. Jag hörs standard. Yeah, jag vill puss. Ett vatten känns bra. Så cool det var bara. Ja, det kommer hårt. Kom efter. Vi kommer inte där. Yeah, Esbern. Come on, sir. Jag det var det. Oh shit. Oh!
Dik jockey at your shit. I'm think that they can scream my way on, bro. Okay. Good fucking time, motherfucker. Reloading! God damn it. I suck the only thing getting slashed, right? På jag hade erkänna är det där? Jo, det är det. I'm down! They put a hurting on you. Är jag med igen nu? Åh, helvete. De har gått. Tack Esbern nu. Vi kommer lugga det där bara. Reloading! Hvis de bare agt for en nyer. Ja. Liksom en charger and drop så med her. Reloading! Tack, det var godt. Her er first aid. First aid, du. Oh, you tack. There it is. Reloading! Jag har alltid haft sista första glös det bara. Reloading! Get up! Träppan! Reload! We got the first aid for that. Jag har ju en boomer. Oh! Jag satt mig. Little guy! Oh, boomer. Ninja sword here. Hä? Shit, går rätt nu, bro. Kom i efter. Eller är det bara realistic game? Onka dator. Helvetes. Reload! Jag säger jag kan... Patch him after checkpoints. Ja, han var first aid. Piss out of me. Ja. En tankar framme. Är det first aid? Jag var inte men visst känns tanken framme så. Show the hut. Det är cool ammo här. Incendiary ammo, yes. Hur fan står det vi? En eldgranat. Reloading! Kom över till kolla, kom. Charger. Åh, flayan där. All right. Ready to put it on? Bugga! Fy, bara hickar 1000 teammates. You on that shit. Cheering it These here up. zombies are trying to kill me. Bugga! Woo! We got up in this shit. Hade vänt vet du. Jo, Hey, I'm reloading. Så Esbern, vad säger du där? That just must fuck. Gotta reload! Oh, watch it! Damn! Det är ett first aid kit i rivet. Här ivre. Healing! Knock the Cover ut me, someone. please. Ja, nej. Give me a minute. Oh, Hur fett lever vi? Det gör. Ja, men ni har väl så det slappar det. Jag är lite halt här i Ivers. Kom in vår. Atter. Jag går till. Vi är uppe. Vi är så checkpoint. Kom. Jag har alltid inte kondo. Lasa sig. De är nu kryptade. Kvart gör shit om cola där till zombie apocalypse. Det är som för Men mig. var också Cola dräck. for guns. I think this is like the reverse of what my Visst school det var did. vodka så där. Ja, tunn alkohol. Äckla harten! Han brukar cola ett blanda med vodka. Eller? Okej. När tunnan här ska täcka det konta till för ett cola. Kom. Vi ska det inte bara... Shit. Okej, planen är två först in. Jag sätter eld till tunnorna. Du kommer ut, lägga cola in igen. Är den i utland? Ja, yeah. Jag får stäva till dig. Ja. Du skjuter att det är till Ja, att du skjuter mina granater som är väldigt Jag är roligt. för nöjd av det där. Get ready! Det är för organiserat att kunna rycka. All right, man, I got the dude's cola. Let's go! How to go timing is a free bag. Åh, Hunter! Åh, Simon, jag tror inte det. Ja, Jag tror inte kolla den igen. det är 60 ja. Det är det som jag ser ut. Fuck Det är me. som löser runt omtrapp, ja. Det är helt där. Fuck, we're cola, loco.
Esbern with a pincher. Esbern! Oh, Esbern, no! We got stashed to Símun. Fríði! What? You should light that though! Where is Símun? Oh shit! Nej, vi Sasha där. Símun, light that though! Han säger han pågar den igen, det står ju på han. Hey, I need some help over here. Oh shit, I got the day! Jag kunde inte väck från Esbern, så sitter jag med Símun och gick rått och så är det light that though. Oh shit, son, alltså jag got there. Jag äter helvetes kolla. Det faktiskt helt ut. Jag kommer att Nej, det gör inte. Jag har gjort ett atlasen. Jag kollar på en till. Lägga upp här. Är stupid. Först vi sitter där Símun, så kanske. Jag har haft en slitt land nu. Effektland. Sluta vara tänd. Jag kan se så kolla en färgfri och ha för typ. Oh no, det är inte. Where to sacrifice? Kolla. Fuck yeah. Nej. Jag stod. Slått nu. Esbern, ena så hopp. Näka. Färg in igenom. Färg in i horna. Nej. Nå. I'm hard. Nå, nästa för så... Ja, typiskt du över här att dodga. Nej, är rätter. Okej. Esbern är åt på den här. I guess living here is finally paying off. I don't think I like your attitude. Whatever. Damn! We have Axomba shotguns. Yeah. Let's go. Alright, you guys ready? Goddamn right. Yeah, I think I got there. Fuck, I think I got. Watch out for the ones and a half. Heads up. Reloading. Vad för det? Hey, watch out. Hashtag för mig. Ja. Nu var fuck, jag hade tagit Reloading. prova sig det där. För ni rör mig börjar ju. Oh, tja, tänk. Inte ett hunter med nu, kom. I'm down! Yeah, me. Åh helvete, här Jockey! Nej! Jag färs! Okej! Jag tror inte jag för att knappt att det är det man inte banan. Jag tar den bara. Nej, en annan bana som du ska. Varför jag med? Vad är det att säga? Jag är inte släppta upp på det. Varsågod. Fuck this. Det var helt tue. Fuck this. Varför är en av de mycket banor? Hur fan det är? Sacrifice. Nej, sacrifice mycket är inte. Night Sacrifice är awesome. Kom nu. Okej. Men man vill bara ha random characters, that's okay. Nej, Bill. det är inte. Man vill ha mission. Till du black shit. Ja, Erian. Och det är vi Bill. Så var alltid kolla. Jag teach twist Esbern, så jobb. True. Ja, men till 17 där och inte där du sacrifice. Och som jag skulle sacrifice. Jag ska att jag halt i dodges nish. Bill ser ut som en svart right now. Oh really? Orly. Orly ass. Börja nu.
Så när får du göra att inside jokes and shit? Det är inte testdagar som Bill faktiskt är där, va? Nej. Jag vill spela tandbanan. Passing. Ja. Han sockar. Men jag vet han sockar, men det kommer en jävla joker. Okej, vi har så bara att det möjligt att black guy ska väcka värna. Ja, men vi har så banan är det inte möjligt att rummet och säga Bill's here. Ja, det ska vi kvar för att komma in på banan så kommer det fram. Jag känner mig. För blunda lätt. Ja, akkurat det. Jag känner fram. Oj! Ja, jag tror på det. Tourette's eller också. Free him and hack up you there. So air Bill, right? Yeah! Det är så bäst ut. Jag känner mannen awesome. Just safety. No, pussies. Så går det sörsta pussy. Ja, är det sörsta en pussy? Jag tror... Gott jäst över! Black guy can't swim. Black guy will die first. Black guys can't swim, stupid. That's vet det. Jag tror också Wizard kan inte hoppa. Förlåt det. Wow, Fríði.